Nu har vi slängt upp all skit här på bordet här. Så har vi räknat av lite vad det kostar och Biltemas grejer blir lite mer utav. Det var ju lite andra mer grejer då. Asfalt, remover, källösare och sån här. KitKat. Avro. Superwash. Något bilschampo eller något sånt här roligt. Wheel clean. För fina fälgar som man säger. Dirt remover. Avfettning då. Sen har vi ju samma här då fast i Biltemas. Sen har vi lite flygrost här, hade de inte på jula. Och sen snabbglans. Mikrofiberdukarna, de räknar vi av för det är något tjotsam där. Hopp, julas då. 219 eller står det eller? Ja, står det 9 där 219, eller 7? 219 ja. För de här fyra. 186 för Biltemas. Ja, alla fyra likadana produkter. För alla här så blir det... Vad fan blir det då? 436. Ja, 436. Men det var ju med allt bröt och mikrofiberdukar och skit där. Ja, så... Om vi, när vi ser på priset här så är ju Biltema billigare. Ja, det får jag säga. Men jag tror faktiskt att Biltemas grejer är bättre. Det känns som det. Jag vet inte, jag får ett stuk mer av att det är lite snyggare så här. Ja, det är det. De jag vet inte. De ser lite dyrare ut än de här jävla... Ja, fast de är billigare Biltemas, men... Men, ja. Det är det jag säger. Men de ser ut som att det är mer kvalitet. Det här ser ut som att det är... Men det kan ju vara hur jävla bra som helst. Det är bara ja, det är det vi ska se. Så vi syns. Vi ska på en tvätthall idag. Vi syns i hallen. Som på Big Max. Och nu är vi inne i OQ78-hallen här. Lite ingrodd buss här. Nu ska vi, jag ska visa den här så får ni se här. Kolla här. Det är alltså, vi kollar ju på arten. Det här är ju bara damm och skit, men... De har inte tvättat den på 2 månader då, från en gård, bondgård. Så den är ju... Den är ute på vägen också, så det är säkert mycket salt och grejer, så... Vi börjar då med... Biltemas kär- och asfaltsborttagare. Den här kylan är Biltema då? Ja. Behöver julas på andra sidan, men de måste filma. Du kör på den där då. Mm. Det här är kär- och asfaltslösare. Ja, det är baksida här, vet du. Ja, fan, det är det. Spray eller så vi stråle. Biltema. Nu sprutar vi. Det här var ju billigast de här produkterna. Så där är det hälften. Nu spolar vi av avfettningen här. Det är så jävla trångt här. Det var trångt det här. Vi är klar med Biltemas asfaltslösare. Och vad tror du, vad tycker du om resultatet? Det är svårt, det är asvårt att skönja. Det är så jävla trångt. Ja fan vad trångt det var inne med den mode hallen. Men jag tror det är lättare med mindre bil eller? Jag tror det. Det är ju... Det där är något skit, var det? Ja, det är lite... Vi ska köra alkalis här som nu umgås efter. Här är det mycket skit då. Nu kör vi julas här då. Ja, jag kan köra julas då. Nu är det julas här då. Hambron. Gick ju knappt över i rum. Nej, det var ju lite dåligt. Skit. Men här har vi Biltemas. Den, ja, det blev ju okej. Okay. Vi kör här då. Julas. Den här var väl inte ens sprayad bra tyckte jag. Bättre än RVs i alla fall. Så. Kolla, vi stannar och kollar lite. Händer något med en gång eller? Nej, man ser inte så mycket. Det är en grå bild, men man kan gnugga på asfalten här så händer ingenting. RVs där bara försvann. Nog där. Ja. Ja, det var fan bra. Vi kör ja. Här då. Vi fortsätter. Ja, vilken skit. Ja, det står att den ska låta verka några minuter, så vi väntar alla några minuter av vad det är. Men vi hänger med nu så går vi och kollar om den, hur den verkar. Här har du asfaltläckan. Ja, här har vi. Men den sitter hårt fortfarande. Vi får se, vi får vänta några minuter till där, får vi se om det händer något.
Nej, men jag vet inte, jag tyckte biltrumman ska ha lite mer reaktion eller? Jula ser inte ut att hända så mycket eller? Nej, RP står rande bara, men här... Jag spelar ju så på mycket ändå, tyckte jag. Ja. Vi får testa lite, vi får se. Vi spolar av det här om 2 minuter så får ni se det. Men kom och kolla här. Man ser ju att smutsen åker bort i alla fall, men det här är en asfaltväck. Den är inte lös. Jo, den är lös, men det är inte... Provspola av ner då, så ser jag från den. Avspolat och det ser likadant ut tycker jag. Jag tycker de har gjort lika mycket. För det här som är värst, vi kollar här. Här är asfaltfläckar, de är ju lite mer lösa än innan, men det sitter ju fortfarande här. Mm. De sitter med de lösa, de putsas ju bort sen. Nu samma resultat tycker jag med asfaltlösaren på båda märkena, så nu kör vi alkaliska. Hur länge står att den ska verka? Spraya avfettning på bilen. Låt medlet verka. 2-3 minuter. Ja. Efter avfettning ska lackad yta schamponeras. Men vi kommer till det sen. Jag har lite medbehandling här först. Vad säger du om medlet hittills då? Den har verkat i 2 minuter, 3. Ja, det känns som att det går att få bort all smuts. Ja, det här är ju... Vissa grejer. Den är rätt så... Den används flitigt. Spermabussen. Ja, den här är väldigt smutsig bara. Men vi börjar spola, va? Ja, börjar spola får vi se. Känn här. Det här ingrodda helvetet, det är mycket rostfläckar. Och det är men skitig. Ja, det men det går inte bort med högtrycken för att det sitter ju. Men det här för att det går ju fortfarande att skriva något här typ, hej. Oh, jävlar. Ja, ser ni? Hej. Hej. Det här då är efter asfalt och alkaliska avfett. Men nu kör vi hjular så hon har kollat på oss. Va? Nej. Tjena. Nu kör vi hjulas. Tabron, dirt remover, alkalisk avfettning, hjulas. Den här var smidig än de andra, den var bara vri upp så och sen bara du. Ja, nu har vi spolat här. Eller sprayat. Nu ska vi vänta. Nu står det 3-5 minuter. På Biltema har det 2-3. Ja. Så vi väntar 3 minuter då. Vi tar tid. 4 minuter tar vi då. Så tar vi tid så syns vi då. Nu har vi väntat här 4 minuter. Och vi kollar medlet. Jag tror det gör verka. Man ser att det är smuts där. Ja, jag ser inte så mycket för den är silver här bussen. Ja. Vi får se när du spolar då. Vilken vattenmiljö det blir. Kolla vad det är, dammar eller? Vi ska ta av allt här. Får vi se då. Alltså, det är ju smutsigt. Jag tror det här är flygrost mycket eller? Det ser ut som att det är flygrost och... Det är mycket skit alltså. Det är svårt att säga. Vi får prova att spraya på den här flygbilen för det är mycket. Det kommer bli lila. Det har satt asfalt och alkoholisk avfettning i både Biltema och Julas. Och det är ju ungefär samma resultat. Här har vi bara fällrengöring och shampoo. De hade ingen flygrost.
Ja, så vi kommer spruta på flygras nu på hela bilen, även på julasida. Men den här tar vi på julasida och den här på Biltemas på fälgarna. Oj, den ska bli lila här tror jag. Det står bara sköld, det står att den ska bli lila som de här brukar göra. Så det, men det står vi skulle vänta 2 minuter, så vi spolar på redigt nu då. Det är en jävla kaps. Här har vi rostgörarna. Plåtfärg och ja. Ästick. Och vi kör på ändå. Vad jävligt. Ja, nu ska vi köra. Nu tar du Biltemas där. Nu kör vi Biltemas på andra sidan. Ja, men det är ju den där lila när den är ur. Sen vet jag inte hur han... Sån här får på upptrycket. Oj. Jävlar, vad är det? Den går nog att vrida så du har sån här skarp stråle på. Nej, on och off står det bara. Aha. Oj. Vad är det? Vilken jävla strål. Vad är det här för strål? Ja, man ska nog schamponera in med en färgborste eller? Ja, det skiter vi i. Vi säger lite så här. Ja. Så där. Det är sånt här, det känns som gel det här. Så där så. Nu låter vi verka. Vi låter det verka 2 minuter så får vi se vilken som blir bäst. Men samtidigt väntar vi på fälgarna nu så sprutar vi på lite rostlösare på hela bilen här. Och det är Biltema så men det tar vi på hela nu. Flygrostborttaget här. Det är ny på Biltema tror jag. Ja, det är en recension eller? Ja, det sa jag. Vi kör... Var det bra förut på den eller? Ja, det var. Vi kör på hela bilen. Mm. Vi får se om det händer något här för det är typ... Det blir lila direkt här. Fast det är just där det lackar släpp. Fan vad den luktar gött eller? Fast den luktar äckligt ändå. Helvete vilken spray. Så nu har vi spolat flygrosten här. Ja, det har inte ens gått 1 minut. Kolla här. Ja, det är lila. Nu är det väldigt... Det blir skuggigt här som kommer där, men det är den enda lampan som är. Häng med här. Det är lila överallt. Kolla. Filma lite längre på gången som man ser. Ja. Oh. Ja, det ser man fan med. Kolla hela jävla sidan. Skäl. Oj, jävlar. Fy fan. Hoppas den är bra. Så jag känner lite på det, eller? Ja, gör det. Känn på det. Jag känner rosten. Ja, det försvinner. Det kommer försvinna. Det gör det. Jag känner det. Det här kan man köra med svamp sen, men ja. Vi testar bara att spola av så ja, kör vi. Och sen... Ja, fy fan. Men vi kollar... Jag ser skuffen nu. Ja, skuffen är med. Åh, oh, jävlar! Fan, vi är fascinerade över sån här skit igen. Här har vi Biltemas. Jag vågar inte ens röra det här. Nej. Det ser asäckligt ut. Det här har legat på i 3 minuter. Vi måste det ser ut som en gel i botten där. Det är fan gel. Ja. Vi måste spola av det här. Men vi går och kollar på julans först. Det är så här ser Biltemas ut efter 3 minuter. Jävla gött. Nu går vi till jula. Fan, det har inte hänt någonting. Här har vi julans då. Det har inte hänt. Det är lila men det är party. Det är inte mycket lila. Och jag har... Vi kollar där vart fälgen här är ju plast. Du kollar. Det är inget lila. Vi får se om den hjälper. Men det är ju den säker. Men den är ingen lila. Men nu måste vi spola av här. Så ja. Vi syns efter vi har spolat av den här flygrosten och fälgarna. Nu ska vi se fälgarna och flygrosten hur det blev. Du har missat lite där, men ja. Det är en snoga, det ligger lite där i valken där. Men det är trång hall, men de ser fina ut. Ja. Det gör de. Ja, ja. Flygrosten ska vi se här. Fan, ja. Känner du någon? Det är svårt att känna, men den är ju strukt i lacken. Ja, fattar du vad jag menar? Ja.
Den sträv, men det är skitsamma. Men den ser ju bättre ut innan vi... Ja, det gör den faktiskt. Smutsen försvann ju mycket också nu. Ja, det gör den faktiskt. Det får man säga. Alltså jag tycker att Biltema, alltså, ser du den? Ser fan ren ut nu. Ja, det gör den, för den tog det mesta också. Ja. Här ska vi se, alltså det är ju lite... Bak. Ja, det är lite asfaltfläckar, men det är... Nej, men det är flygrås kvar lite. Ja, det är det. Men man ska nog köra med svamp för jävla resultat. Det värsta är borta, för det här såg man ju stora... fläcka liksom, det värsta är borta nu liksom. Nu kör ju svamp här nu, schampo, bollar in den. Ja. Så blir det mys. Ja, men Julas är färdiga. Ja, jag spolar det dåligt. Det går ju inte. Jävla kaka man. Det går inte att komma åt där. Oh, ja. Ja. Men här. Det här måste vi få bollar, här. Kommer Ricky Lillundra. Här. Att däckerna kommer bli sketiga på hans väg, ja, ändå. Men jag vet inte, det är svårt att se resultat på såna här, ja, fälgar. Så vi säger inget om det. Nej. Men rostlösa. Ja, det tycker jag faktiskt, det blir fint. Ja. Nu ska vi köra schampo och grejer här. Då håller vi på här och tamponerar, Jonathan. Jajamän, det är fullt ös. Det här är Biltema, så hur luktar den? Det luktar gott. Kan jag lukta på? Vad är det för lukt? Marmor eller något eller? Nej, för fan. Ja, ja. Vi kör Biltemas här och Julas på andra sidan som vanligt. Det här är ju, ja. Den löses inte upp i vatten den här, man skulle ha den direkt på sanden. Jag vill ha vit smörja. Så jag spolar, sprutar direkt på här så man ska gnugga sen så här. Vad vi fattar det för. Så ja. Vi får se, det är lite annorlunda jämfört med Biltemas. Det känns nästan som typ en vax eller rubbing man slänger på eller? Det stod ju slut, det är ju tvärt, det stod ju slut. Eller kanske hur jävla bra som helst, kanske vi får köra på nästa sida också så det inte ska bli fel. Ja. Nu har vi tagit vax på den, inte vax, schampo på den. Den var, det var den konstiga vita jävla skiten. Här var det normal, man bara blandade i vatten och körde. Det blir ju rent med de här produkterna, jag behöver inte köpa dyrare, det går ju. Det är lite asfaltsfläckar kvar, men man skulle kunna göra en till asfaltsgrej. Det gjorde inte vi. Vi körde två med rostborttagaren, så ja. Men vi är riktigt nöjda, nu ska vi köra på snabbglans, jag ska visa, häng med. Här är Biltemas snabbglans. Vad ska man göra nu? För vi har Jula, har vi inte. Det står här, ger en osårbar glans utan vax och polering på bara några minuter. Använd direkt efter tvätt eller mellantvätt för att ta bort damm. Glansmedel direkt på den våta lacken, undvik fönsterrutor. Ta en sektionsyta i taget, torka därefter omgående och med ren mikrofiberduk och LSM-skin, snabb och enkel. Man ska inte spola av det alltså. Vad det gör vi? Det känns läskigt. Häng med då. Ja. Nu spolar vi hela bilen, får vi se. Vi torkar vis. Undvik rutor, så vi kör inte på den heller. Mm. Det här är Biltema, så Jula hade ingen sån här. Vi ska spola runt hela bilen, eller spruta på den här. Sen så kommer vi tillbaka när vi har sprutat. Man ser direkt här att det börjar vinna. Nu har vi spolat av här. Man egentligen tror man ska torka av skiten, men vi spolar lite för det hamnar lite på rutorna. Sen tar vi mikrofiberduken och torkar för det är minus ute så det inte fryser. Det är skillnad. Kolla. Det är skillnad. Jag såg säkert hur det var innan när vi började tvätta, men kolla nu. Man ser inte så mycket här, man... Det ringer om direkt. Det är inte jättebra, men det är bättre än innan. Det är bättre.